ska gå in och kasta vatten på honom. Alltså inte pissa på honom. Kasta ner lite. Jag tror jag träffar benen mest, men madrassen är pisseblöt så den kan inte sitta på mig. Nu är det lite jobbigare att vårda den också. För nu går det pisseblöt. Och iskallt vatten. Madrassen är blöt. Och nu undrar han. För han trodde vi skulle släppa ut den nu förmodligen. Eller så har du tagit av dig huvan. Den ska på igen. Hur då? Ja, det skiter jag i. Huvan ska på. Det var det första ordet han småpade med. Hur då? De slängde in han i bilen i morse så sa han. What? Nej, först ska vi in och slå han lite. Sen ska han gräva in huvudet i den här huvan igen som han har fått av sig. Och sen så det är rätt roligt just med huvan med tanke på att huvan är pisseblöt. Madrassen som huvan ligger på är helt pisseblöt och sådana äckligt vatten. Och då ska han alltså, och händerna är fortfarande bakbundna på alltså. Så han ska försöka få på sig huvan här självmant först. Och sen lägger han sitta och han sitter en kvart till och han har suttit i 2 timmar. Jag sa till att lägga dig på madrassen på mage. Det kommer se ut som en till russin nu. Ja, det skiter jag i. Lägg dig ner på mage nu. Varför? Du kommer in och slår dig om du inte lägger dig på mage nu. Jävla råtta.